the close angle. Oh, no. Well. Yeah. Oh, no. Dame tu cosita, Max, Max. Fy fan vad varmt det blir. Oj, oj, oj. Men det var ju bra det här. Den här låten är bra ur sin kontext. What does the fox say då? What does the fox say skulle du väl liksom säga? Ja, men det gick inte lika bra. Det är inte så bra, nej. Precis.